Välkomna också från min sida till den här mycket aktuella diskussionen. Det är ju på något vis så att de senaste veckornas och dagarnas och också timmarnas händelser har kännats som ganska omvälvande och också chockerande. Och överlag så tror jag att det finns jättemånga frågor i luften. Alltså vi ser hela tiden på de sociala medierna, i traditionella media, ser vi olika artiklar, uttalanden, analyser om läge, och jag tror att det är många medräknat som fortfarande funderar att vad är liksom helhetsbilden av det som sker. Som sagt, så när det här seminariet planerades, så då var det ju så att tanken var egentligen att fokusera mest på det som skedde just då i Ukraina och Majdan. Och det kommer vi idag också att diskutera lite, men nu så förstås har det ju blivit en mycket större fråga ur ett europeiskt och globalt perspektiv också än vad vi kunde kanske många av oss ana från början. Jag tycker speciellt, det är speciellt två sådana här händelser här som i alla fall för mig har varit så här på något vis också emotionellt ganska på något vis engagerande. Och det första var ju förstås då när de här protesterna i Kiev utmynnade i våld och till det hemska faktum att också regeringen använde skarpa ammunition mot demonstranterna. Allt det här fick vi följa med i realtid via olika medier. Och det andra som var verkligen en sån här på något vis också ett slags chockerande händelse, jag tycker jag var förra söndagen när det började komma fram, när det visade sig att Ryssland effektivt började ta kontroll över Krim. Och det här är ju väldigt komplicerade händelseförlopp, och vi har här nu en panel med experter som förhoppningsvis ska kunna lite sammanfatta det som sker och fundera på hur vi har kommit i den här situationen, vad som pågår just nu, men också vad som eventuellt kommer att hända som en konsekvens av det här. Så jag skulle vilja välkomna våra panelister. Vi har Stefan Lesniak som är studerande, eller ekonom är du, från Ukraina, som har studerat det här också i Sverige och kan tala en utmärkt svenska, och som också själv har upplevt på väldigt nära håll det som har skett. Jag har statssekreterare Markus Rantala från försvarsministeriet, och Henrik Lax, tidigare riksdagsledamot, Europaparlamentariker och Rysslands kännare. Och jag hoppas förstås att ni i publiken också deltar aktivt i diskussionen. Det bästa är det att om vi får en bra interaktion här och mycket frågor och det här kommentarer från publiken. Men jag skulle vilja börja med att fråga Stefan. Du kom, var det igår eller förrgår? Igår. Igår från Ukraina där du bor. Du är hemma därifrån. Skulle du kunna berätta lite att vilka är stämningarna där? Hur kändes det här? Först det här maktskifte och sen det som nu har pågått. Hur är känslorna i Ukraina för tillfället? Det är vad som händer i Ukraina nu. Men inte all information är bra, kan man säga. Varför heter det Euromaidan? Alltså vår regering de bestämde 3 år sedan att inrikta sig mot Europa. Liksom att att skriva det här associationavtalet. Och 3 år satt regeringen att vi verkligen behövde att vi det var väg. Även, det var även stiftat en lag där parlamentet garanterat att vi går till Europa. Men den 21 november sa det premiärminister att tyvärr kan vi inte underskriva detta avtal. Och det var den 21 november
på natten var det kanske en demonstration. Det var en studentdemonstration i Lviv där kanske några tionde av studenter gick ut på centrala torget av staden och protesterade. Nästa dag då gick studenter i Kiev och jag i några andra städer. Så jag var en aktiv deltagare av alla de här protesterna. Och måste bekänna att första 10 dagar var det ganska roliga protester, skulle jag säga. Det var bara studenter faktiskt. Och det som är märkligt här är att ingen vill släppa in några politiker. Vilka som helst politiker. För att makten och oppositionen inte har något förtroende i sig. Och det är det som är märkligt, att Majdan är inte för opposition. Jag skulle säga att de var och de är våra allierande. Men de här första 9 dagar innan kravallpolisen kom och tog fruktansvärda åtgärder mot oss, då var det kanske mest fredlig protest man kan föreställa sig. Det var många dansar, många... det var ibland var det även en diskotek på natten. Så ingenting seriöst faktiskt hände, men det var rätt bra att underskriva det här avtalet. För ungdomar i Ukraina i sin majoritet, de är från väst. Många av dem studerade i västra länder, många av dem arbetade där. Och många av dem inte tittar på TV. Och det är mycket viktigt att ha sina egna tankar på den här grejen. Men i alla fall den 30 november, då kravallpolisen slog studenter om ganska hårt. Många var i sjukhuset efter det. Och sen, eftersom det var studenter, och jag var den natt i Kiev på Majdan, men jag lyckades att inte få någon slag. Och jag, liksom 15 minuter frälsade mig eftersom jag gick att sova faktiskt innan det hände. Men nästa dag, då var det ganska många människor, inte ungdomar utan vuxna kan man säga. Människor som gick ut i Kiev, det var nästan 1 miljon människor som gick ut på söndag. Det var den första stora samlingen. Sen, alla här protester, då fick ett namn Euromaidan, som den börjades ifrån protester mot det här avskaffande av regeringen. Men det här kravet var också, den var kvar, men det uppstod nya krav. Att presidenten måste antingen granska all den här situationen och de här som är skyldiga måste vara ansvariga för det. Eller han måste avskaffa avsättningen. Och så varje söndag var det den här samlingen och det var människor hela tiden på ute. Och det var några försök mer att några försök mer att be människor att gå hem med polisen, med polis. Men ju mer makten ville använda liksom makt, desto mer människor gick ut. Och det är det som skiljer oss åt från till exempel ryska protester eller vitryska protester. Där människor blev slagen och i de flesta fall de går hem. Vi gick inte hem och vi stod mycket långt
tre månader. Två månader var det ingen direktion faktiskt. Från antingen presidenten eller regeringen eller regionens parti som hade majoritet i parlament. Och den slutet av januari då var det vi kunde inte stå upp mer faktiskt utan någon reaktion. Och då var det några människor mellan protesterna som började att ha konflikt med polisen. Och sen förgjuktes det och några personer dog. Och bara efter det, att några personer dog, då hörde vi ett ord från presidenten att det behövs att sitta vid bordet och så vidare och så vidare och avgöra. Jag tror att ni vet lite grann kanske om allting som hände två veckor sedan när drygt 90 person var mördad av polisen och snipers på centrala torget av den europeiska staden faktiskt, Kiev. Och det var den här röd linje när verkligen makten en opposition slutligen hade ett avtal fredlig avtal som var bevittnat av tysk representatör och fransk representatör. Och där var också en rysk representatör, men han inte bevittnade. Han underskrev det inte. Det är ganska viktigt eftersom nu Ryssland säger att det här avtalet måste behållas. De inte underskrev det. Det är ganska viktigt. Och det hände den 20-21 februari. Och i detta avtal, då var det ett krav att parlament stiftar en lag som drar oss tillbaka till en tidigare konstitution enligt vilken har presidenten inte så mycket makt som han har. Och president hade måste obligatoriskt ha underskrivit detta under 24 timmar. Men presidenten flydde. Ja, han flydde. Flydde, ja. Och med detta parlamentet avgjorde att han avsatt. Så därför hade vi en tillförande har vi ingen liksom president nu. Och allting är legitimt, tror jag, eftersom parlamentet var inte omvält igen. Det är samma parlamentet som var liksom två år sedan när det var valet. Förstås att de här grupper i parlamentet, de har lite annan position. Men i alla fall det är samma parlament, det är samma människor som fanns där för två år. Så det finns ingen, kan man säga, revolution, klassisk revolution, eftersom parlamentet står fortfarande, kan man säga. Och det är samma människor som var valda två år sedan. Ja, och nu har vi ett annat problem med rysk ingrepp i Krim. Här finns det ganska många tankar omkring det. Och rysk
det är det som gör mig glad nu, att världen förstår att det är att Ryssland inte hade rätt att göra det. Det är ett ingrepp med vilket som helst mål, men i alla fall det är ett militärt ingrepp i ett oberoende stat. Och människor i Ukraina är mycket oroliga. Alltså jag tror att media är värd media, de visar olika pro-ryska protester. Absolut, de finns, men det är inte en majoritet. När det gäller Krim, ja, det finns ganska många människor som är pro-ryska. Men i alla fall, även de här människor som har business där, som är affärsmän, de förstår att om Ryssland kommer, måste de dela sina affärer med Ryssland. Så alla, så att säga, tänkande människor i Ukraina, elit eller intelligens, alla professorer, de säger, de vill inte se ryska grupper här i Ukraina. Så jag hoppas det ska vara frågor, eftersom jag kan berätta ganska många, ganska mycket om det här ryska ingrepp eller övergrepp, kan man säga. Men kanske det ska vara något som är någon preciserat som är intressant. Tack. Igår. Ja, det finns många intressanta poänger du tar upp och vi kommer att diskutera dem mera senare. Nu ska jag ge över ordet till Henrik Lax och fråga, vad är det som har ur ditt perspektiv sett lett till att vi nu står där vi står? För det första, tack för inbjudan till det här. Och jag är definitivt ingen Ukraina-expert. Det kan hända att jag kan betraktas som en rätt välinformerad tidningsläsare när det gäller Ukraina. Lite mer har jag lyckats följa med vad som händer i Ryssland, men det där experten är ju inte här nu. Men den som en gång har varit med i politiken så får ju finna sig i att alltid ställa upp som 10 eller 1000 kampare om det behövs. Jag kommer nog till ett svar på din fråga, men jag ska kanske först vilja säga att Ryssland är ju den fullständigt avgörande aktören nu i hela detta drama. Och hur Ryssland kommer att gå vidare, hur långt Ryssland kommer att gå vidare och vad som kan få, jag skulle snarast säga, Putin själv att tänka om. Det är frågor som ingen av oss har ett svar på idag. Men den här rubriken är ju Ukraina, vad handlar krisen om? Jag ska sen ge det här ryska perspektivet, den ryska logiken eller den bristande logiken beroende på hur vi vill se på det. Men det där, jag ska rent kursoriskt bara nämna några saker som den här frågan verkligen gäller. Och jag kommer då inte alls att gå in på den interna situationen i det här sammanhanget i Ukraina, utan det har vi fått höra Stefan berätta och han kan säkert ge mycket mer upplysning. Men för det första någonting som den europeiska unionen inte alls egentligen öppet har erkänt. Och egentligen i ett ganska sen skede vi kom underfund med. Och det har att göra med det här som du avslutar, kommit till insikt. Det är frågan idag om en reell intressekonflikt mellan Ryssland och västvärlden. Och den här har mycket starka kopplingar till Putins strävanden att slå vakt om sin legitimitet som ledare i Ryssland. De här hänger mycket intimt samman. Den här krisen är ett led i Putins uppfattning om hur han ska stärka sin legitimitet på hemmaplan. Det här gäller, Ukrainas rätt att själv välja i vilket läger vem Ukraina vill liera sig. Det här gäller demokrati gentemot auktoritärt styre.
Det här gäller också reglerna för den internationella freds- och rättsordningen, den territoriella integriteten och valfriheten att välja sina kumpaner som är inskriven i den europeiska säkerhetsordningen som Ryssland åtminstone formellt har anslutit sig till, men som Putin i allt högre grad har vänt ryggen till. Sen i slutändan så hänger det här, så handlar det om ett mycket akut problem. Och det är att rädda Ukraina från ett ekonomiskt sammanbrott. Men som sagt, jag ska försöka belysa med några ord vad jag uppfattar att Putin och Putin-regimen, vad den det här vill och varför. Och sen kanske ställa den retoriska frågan, hur långt är han beredd att gå? Jag var igår på Utrikespolitiska institutets årliga seminarium som precis handlade om de här frågorna. Och där så sa Arkadij Moshes, som är mycket inkommen i hur Ryssland fungerar. Han sa att det är väldigt svårt att egentligen se det förnuftmässiga, det rationella nu i det här handlandet. Han sa att vi vill ju ofta ha rationella förklaringar. Men det där, han hade svårt att se riktigt att det var något rationellt. Han såg mer det som ett emotionellt och irrationellt uttryck för Putins önskan helt enkelt att ge Majdan en läxa. Och då kan vi fråga, var kommer då den här läxan? Varför? Vad är det för en läxa? Och varför kan Putin ha reagerat så här emotionellt och starkt? Han har ju satsat, kan man säga, under de senaste 2 åren. Åtminstone så har han satsat, kan man säga, hela sin prestige och hela sin framtid på att skapa en eurasisk union. Och det är helt klart att den eurasiska unionen, den är en fullständig luftbubbla om inte Ukraina ingår i den. Och Ukraina har blivit utsatt för mycket starka påtryckningar, inte minst ekonomiska. Och den ukrainska ledningen har hela tiden försökt undvika att bli indragen i den ryska maktsfären och underställd, så att säga, Kremls diktat eller vilja. Och jag skulle våga mig på det påstående att Majdan har lett till att Putins dröm om den eurasiska det här unionen har gått i kras, förblir en illusion. Men en del av logiken bakom den eurasiska unionen, som jag har hört ryska seriösa professorer uttala, att det skulle bygga på det som åtminstone vi uppfattar som en illusorisk uppfattning om att väst oåterkalleligt är på retur från sin ekonomiska och politiska maktposition i världen. Och sen är det ett annat element i det hela. Putin har den uppfattningen att han är så stark och Ryssland så starkt att Ryssland kan bygga upp en annan union som motvikt mot EU. Och det här, det är ju kanske inte alla som ser hur den unionen, som i motsats till den europeiska unionen, trots att den till sina strukturer delvis också ska påminna om den europeiska unionen, så den bygger på tvång, intvingade medlemmar, medan den europeiska unionen ju har svårt att värja sig för nya medlemmar. Putin har satt gett folkrätten på båten. Han känner sig mindre och mindre bunden av folkrätten, de internationella reglerna.
Det var för några dagar sedan en intervju i det där. Det var en tysk tidning på nätet, som i nätversionen. En intressant intervju med Dmitri Trenin, som är det här chef för Carnegie Moscow Center, en think tank, en tankesmedja. Och en mycket ansedd utrikespolitisk analytiker i Ryssland. Han konstaterar att Putin anser att han är så demoniserad redan i väst att han har ingenting att förlora. Man kan ju då sen spekulera hur ska det här kunna upplösa sig eller lösa sig. Och det är väl ganska klart att EU och USA kommer inte att sätta in något som helst militära påtryckningar i det här sammanhanget. Utan det kommer att röra sig om ekonomiska och politiska utspel. Och det här, och någonting måste man komma till. Den här frågan, för att den här frågan ska få en lösning, så måste Ryssland, EU och USA vara med om den. Det är klart att Ukraina ska vara med om den. Men, att det, där, men det blir ingen lösning utan att de här stormakterna kommer till någon form av... av överenskommelse. Men det där, jag ställde faktiskt också frågan igår på det här seminariet att till inledarna om de hade några goda råd till beslutsfattarna i EU och USA hur sätta stopp för det här, så var nog en bedömning den. Jag tror att det var Kari Moshe som stod för den, att det blir lätt inflation på sanktioner som är verkningslösa eller som man sen slutligen inte riktigt lyckas verkställa. Så att vi har nog nu en sån här vänta och se situation. Någonting mer får vi veta i övermorgon när toppmötet i EU har sammanträtt kring den här frågan. Men jag skulle understryka någonting i det här sammanhanget. Och det är det att engelska politologer använder terminologin unintended consequences. Icke önskvärda följder. Och jag tänker närmast ur Putins synvinkel. Jag tycker det var en bra insändare i Helsingin Sanomat idag som sa att låt honom koka i sin egen soppa. Att det där, han kommer nog att vakna till insikten om att det inte går att fullständigt strunta i omvärlden och i hur omvärlden tänker och agerar. Att det här kommer att drabba Ryssland. Och det där, det finns många aspekter av detta som kan utveckla sig. Och det där, och nu är det viktigt då för EU och USA att hålla dörren öppen för en reträtt för Putin, så att han inte ska tappa sitt ansikte. Men det är väldigt svårt ändå att se riktigt hur det här ska fungera, eftersom han har tagit så totalt avstånd från väst. Och han ser ju uttryckligen en integration av Ukraina, en närmare integration i Västeuropa, som ett direkt hot mot sin ställning. Det är därför han också mer eller mindre fryst ner de politiska relationerna med EU. Han ser överhuvudtaget att hela detta med rättssamhälle, respekt för demokrati och mänskliga rättigheter, det är direkt ett hot mot regimens ställning i Ryssland. Så att... en början på soppan såg vi igår. Börskurserna rasar, valutan blir svagare. Den ryska ekonomin är annars också på ett slutande plan. Så att det där, och i ett sådant auktoritärt styre så är det ju nog ändå i slutändan den ekonomiska utvecklingen som brukar vara avgörande för chefens legitimitet. Jag ska det där avsluta här egentligen och konstatera ännu bara det att nog kommer väl två saker. Det ryska folket
kan inte förstå att man ska kriga mot ett vänskapligt sinnat, mot sina vänskapligt sinnade systrar och bröder. Det här är en sak som garanterat kommer att leva i det där folkopinionen i Ryssland. En annan fråga på ett annat plan. Vad kommer slutligen Lukashenko i Vitryssland? Vad kommer Kazakstans ledning att tänka i de här frågorna? Så det, och när kommer då Putin att vakna upp till insikten om att han inte kan realisera den här Eurasiska unionen och att han måste utgå från eller att han helt enkelt har stött på den mur som Majdan byggde upp, att det där Ukraina faktiskt själv har gjort sitt val. Men ska det här valet kunna ske så kommer det att krävas ekonomiska stödåtgärder och mycket annat och väldigt svåra beslut som jag inte alls ska gå in på här. Tack. Bra, tack för det. Det kom många saker som vi kommer att diskutera lite mer här. Det var du sa om eventuell krig med Ukraina, så Putin har ju nyss på sin presskonferens just sagt det här, att det är liksom att han ser att en väpnad konflikt med ett brödra folk inte ligger i Ukrainas intressen, och vi får ju hoppas att, eller i Rysslands intressen heller, så vi får ju hoppas att det här är en signal på någon slags retorik och handling är ofta och sen, och det andra som vi skulle säga, att det som vi också kan diskutera lite mer här senare, är också det här med retorikens roll i det här hela. Jag tycker att det är ju det som jag också blir på något vis... Får jag säga, det glömde jag säga. Det är ju faktiskt frågan om ett informationskrig det här också. Och det är Putin-regimen och Ryssland, de är fruktansvärt skickliga på det. Och vi står fullständigt handfallna i väst. Exakt, det är någonting som vi kan också återkomma till. Nu ger jag över ordet till statssekreteraren Markus Rantala, som ju också i sitt jobb har fått följa med den här frågan på väldigt nära håll. Det som jag är intresserad av att veta är också, hurdana reaktioner har det här väckt liksom, i Finland, i regeringen, på försvarsministeriet? På vilket sätt, hur analyserar man en sån här situation ur ett sånt försvarspolitiskt perspektiv också här i Finland? Ja, tack Johan, och tack till arrangörerna för att ett sånt här seminarium har arrangerats. Det är inte varje dag man ska representera både YLE och utrikesministeriet som en allmän suppleant, men jag tror att jag ska ändå försöka vara försvarsministeriets representant här idag. Sen är det inte varje dag heller man sitter bredvid en historisk person som var med då när det skedde, som satte historiens hjul i rullning. Det är också väldigt, väldigt spännande. Men hörni, bästa vänner, jag tänkte försöka egentligen hålla mig till den här försvarspolitiska dimensionen som ordförande också frågar mig om, för jag tycker att så mycket klokt sades under Stefans och också under Henriks anförande. För det första kan man ju säga att det är mycket oroande så där ur ett försvars- och säkerhetspolitiskt perspektiv. Inte minst för att det finns en väldigt stor militär närvaro på Krimhalvön och i dess närhet. Alltså det är ett väldigt prioriterat försvars- och säkerhetspolitiskt område, oberoende om man ser det ur Rysslands eller Ukrainas perspektiv. Och för all del också de övriga grannländerna. Och det att det finns ryska trupper på ukrainskt territorium, både i baserna och på sidan om baserna, och troligtvis också hjälper olika former av gerillagrupper eller halvparamilitäriska grupper. Så det är naturligtvis väldigt oroande och också helt oacceptabelt att ett grannland gör på det här sättet. Spänningen är stor. Och det gör att det kan finnas provokatörer från bägge sidorna som på något sätt vill att det ska smälla ordentligt och tar saken i egna händer. Vi har tyvärr allt för många exempel från historien där enskilda provokatörer har blivit sen då alldeles avgörande för historiens gång. Och jag är helt säker på att vi kan kanske också se sådana
såna situationer på Krimhalvön, eftersom det finns ganska många grupperingar som ingen egentligen väl har kontroll på. Och sen var vi inne också på den här, i det här informationskriget, den här disinformationen eller den desinformationen som är stor och ingen egentligen vet vad som händer. Och då är det också svårt att greppa verkligheten för omvärlden och inse vilka fiender eller vilka olika kategorier av grupper som där verkar och var sanningen sen finns. Jag tror att den här informationsbiten, jag tittade igår på Russia Today hemsidan istället för BBC och de andra som man normalt ser på. Det är klart att den bild som Russia Today gav om situationen i egentligen hela Ukraina och hela gränsområdet mellan Ryssland och Europa är någonting helt annat än vad vi har vant oss att se i den västerländska median. Och det var ganska mycket som de hade dragit upp om makthavarna i Ukraina och hur de ställer sig till saker och ting. Så det är klart att den här informationsbiten blir allt viktigare när det också gäller att vinna sympatisörer i Ryssland och få acceptans för det som den ryska regeringen gör. Nu tror jag ganska långt som Henrik att det är lite vänta och se. Putins presskonferens idag var på det sättet intressant att han sa att det inte blir några direkta militära angrepp. Och sen om 2 dagar har vi det europeiska toppmöte. Men det är klart att varje dag när den här situationen pågår och med de här provokatörerna med informationskriget så finns det en risk att det accelererar, att det eskalerar den här krisen. Så det är alldeles i korthet om de här försvars- och säkerhetspolitiska riskerna. Sedan några allmänna reflektioner, och då är det ganska långt samma som Henrik också här säger. Ingen och knappast Ryssland vill heller ha ett fullskaligt krig där den här konflikten skulle lösas med vapenmedel. Och det ser vi väl också av att det är främst de ekonomiska intressena som är avgörande för att man inte till slut vill greppa vapnena. Första indikationerna vad det här betyder för den ryska och för också den internationella ekonomin ser vi redan nu. Om konflikten förvärras eller förlängs så kommer det att kosta väldigt mycket. Kriget är ett dyrt projekt. Så att säkert är de ekonomiska incitamenten i det här alldeles avgörande för att få någon sorts fredlig lösning. Politiskt tror jag själv inte att Putin kanske har så mycket att förlora på en mindre väpnad konflikt. Alltså att det betyder inte så mycket hur omvärlden tänker och tycker om president Putin. Och det såg vi ju i Georgien att som faktiskt ju bara är det 6 år sedan krisen där, att också där tog man sen till väpnat till vapen och på något sätt räkna med att det internationella politiska minne ändå är väldigt, väldigt kort. Men det är klart att här är dimensionerna någonting helt annat, inte minst för att vi talar om ett betydligt större land. Så att förhandlingsbordet är nog det enda som gäller för att få den här konflikten löst. Och det är naturligtvis USA, EU har en viktig roll och sen måste naturligtvis också Ukraina vara med vid förhandlingsbordet. USA och EU kommer inte att ta till några militära åtgärder, det är jag ganska säker på. Och när det gäller också sanktionerna så tror jag just nu att det handlar väldigt mycket också här om politisk retorik. Sen när det gäller direkta ekonomiska sanktioner så kan det stå väldigt dyrt också för världssamfundet och för de länder som har en aktiv handel med Ryssland. Så jag tror nog att man drar sig före man tar till ordentliga ekonomiska sanktioner, utan kanske snarare nu då diskuterar lättare politiska sanktioner som ändå har en tydlig politisk postlåda. Så jag tror att jag slutar här för att ge tid och möjlighet för frågor och synpunkter. Ja, jag skulle det här direkt på tal om informationskrig och propaganda och sånt, så slipsvalen har ju väckt en viss debatt där också i ryska medier. Det här
Och det som jag bara har reagerat på är det att om vi jämför till exempel med den svenska retoriken, också hur Carl Bildt har uttalat sig till exempel på Twitter, så är det ju en ganska intressant situation. Jag menar, på det sättet att han har ju tagit väldigt starka ordalag. Till exempel så har han ju nu senast på Twitter också jämfört Janukovic med nazikollaboratören Quisling och så här. Det här, jag vet inte, vad tror du, Markus, det beror på att den här retoriken, och här är det ändå frågan om Sveriges utrikesminister, varför tror du att retoriken skiljer sig så väldigt mycket den finska och den svenska? Har du några tankar om det här? För det första måste man ju säga, jag hoppas det hörs fast man sitter. För det första tror jag ju att det handlar ganska mycket om Carl Bildt som person, om vi nu tar honom som ett exempel, för att han har ju varit ganska rakt på sak och fredig i sina kommentarer, oberoende vilken kris eller vilken internationell situation som vi har. Och där har väl också varit ett visst inrikespolitiskt spel i Sverige när det gäller sen då statsministern jämfört med utrikesministern och vilka kommentarer som de båda ledarna har fällt. Så jag tror att här kan vi väl sätta en hel del nog på Carl Bildts alltså personliga egenskaper och också förstås hans ganska utmärkta kunskap hur att använda Twitter. Men sen det är klart att grundläggande så finns det naturligtvis också skiljelinjer mellan hur olika länder reagerar och framförallt hur man kommunicerar till sådana här kriser. Jag tycker ju, jag får säga lite jävig, men jag tycker ju att faktiskt den finländska regeringen agerar väldigt snabbt och väldigt kraftigt också i den här frågan. Och jag kunde inte i alla fall själv se att det skulle ha funnits i den finländska regeringens argumentering speciellt mycket som skulle vara beroende på att Ryssland är en stor handelspart eller ett grannland, utan det var en mycket ärlig kommunikation från Finlands sida. Och tidigare när man nu har sett också sådana diskussioner där Finland har fått kritik för att man inte har vågat säga sanningen eller gå upp mot sin östra granne, så tycker jag faktiskt inte att det fanns i den här diskussionen eller i den här argumenteringen. Så där tycker jag att vår statsledning har skött sig bra. Bra. Det här, innan vi går vidare och diskutera mera det här internationellt politiska, försvarspolitiska, utrikespolitiska, geopolitiska frågeställningarna, så det här med verklighetsbilden och det vad vi läser i tidningarna är ju faktiskt då någonting som intresserar dem. Och det som det har skrivits mycket om också i svenska och också i Finlands svenska tidningar är det här med Ukrainas förhållande till den rysktalande befolkningen, och det är någonting som intresserar oss väldigt, väldigt mycket också här. Hur ser du på den här diskussionen? Vi talade här tidigare att du också har läst om det här i tidningarna. Det här problemet är faktiskt politiskt skapat. Det fanns inte innan året 2004 när vissa politiker förstod att man kan få några dividender på valet om man pratar om det och om man liksom säger ja, vi ska göra det liksom, ryska språk eller andra officiella språk i Ukraina. Men så det börjades då, och det börjades faktiskt även lite tidigare, men det här stark märkligt blev det från året 2004. Och varje valet, varje parlamentarisk parlamentet val, då dyk denna fråga upp. Och politiker bara spelade på känslor av människor som verkligen talar ryska. Det är ganska många människor, ungefär kanske 30 eller 40% av Ukrainas befolkning som talar ryska. Som sagt, detta problem kändes inte innan politiker
politiker började att använda det för att ha mer procent på val. Så året 2012 var det stiftat en lag om så kallade lag av språk av minoriteter, kan man säga. Och det som jag såg kanske i några västra medier, att en av de första steg som var gjort av den här nya makten, det var avskaffande av det här lagen. Det tror jag var ett enormt stort fel att göra det. Men inte eftersom denna lagen var någon bra lag. Denna lag fungerade faktiskt inte. Och när det gäller Krim, då har vi tre språk i Krim. Tre officiella språk. Ryska, ukrainska och tatarska. Som var där officiella alltid faktiskt. Från 90-talet. Och nämligen i Krim har vi faktiskt den största ryskspråkande befolkningen. Den största delen av ryskspråkande befolkningen. Så, men i alla fall denna lag var avskaffad. Och oavsett om den funkade eller inte, den var en symbol för ryska människor, ryskspråkiga människor. Och alltså nästan ingen kände att någonting förändrades, förutom kanske tavlor i vissa städers administrationer. Där uppstod liksom en tavla till på ryska, kan man säga, med namnet. Men i alla fall, det var ett symbol att det finns en sån lag, och vi liksom känner att vi är, att vår rätt att prata sitt modersmål är beskyddad. Det var ett stort fel faktiskt, men det behövs också förstå att alltså tempo av alla händelser efter nya makten kom var mycket, mycket snabbt. Allting hände mycket snabbt, och inte bara rationella rationella grejer var gjorda. Och nu vet jag att parlamentet skapade en temporär kommission som måste skapa en ny lag gällande minoritetsspråk under 2 månader. Men i alla fall, i så här het, kan man säga, moment, var det ett enormt stort fel att göra det. Tyvärr, men i alla fall det hände. Men som sagt, det finns inget problem med språk i Ukraina. Ingen ska slå dig om du pratar ryska eller vilket som helst annat språk. Det är bara politiskt skapat problem. Och de som vet det också, finns ett myt att Västerukraina liksom är fiender mot Österukraina eller tvärtom. Det är ganska lätt att skapa ett sånt myt om om människor inte åker aktivt runt i landet. Det är också ett stort problem att det är inte så många som åkte ifrån sin stad även, liksom mellan de här lite äldre människor liksom, över 40 eller över 50 år. Och om du inte var någonstans annat, då är det ganska lätt att tro att där finns några människor som hatar dig eller vill att dö och så vidare. Så det här frånvaro av mobilitet, eller kan man säga, är också en orsak till varför har vi så här många myter, och politiker försöker att manipulera med hjälp av dem. Så är det.
Ja, varsågod. Var det inte så att Krim i början av 90-talet hade en mer autonom ställning och under president Kuchmas tid så minskade eller så ändrades status för Krim? Ja, alltså det var en konstitution i Krim år 1992 som där hävdas att Krim kan ha sin egen president. Så ja, absolut, det var lite mer den var lite mer autonomisk, men Krim avgjorde ingenting faktiskt då. Då pratade inte Kuchma utan kanske Kravchuk, den första presidenten, med Jeltsin, och de avgjorde allting som det här läget faktiskt av Krim som finns nu. Så nu säger man mellan liksom, nya makten att det finns inget problem. Om de vill ha lite mer autonomisk status, okej, okay, inget problem. Vi kan ge Krim så mycket makt man kan få. Men alltså när det gäller Krimhalvön skulle jag säga också en sak till, att det som jag sa imorgon på TV-programmet, att Krim är på något sätt informationsisolerat av Ukraina. Det är ett problem, liksom strategiskt problem av Ukraina, 23 år av vår av vår självständighet. Ja, var att vi inte skapade något bra ryska medier, något sannolika ryska medier. Liksom nästan alla, inte alla, men de flesta ryskspråkiga medier är pro-Putin. Och det behövs också pro-putinska. Det behövs också att skilja åt Putins regim och ställning till ryska folket. Tack vare Gud och tack vare kanske även Putin nu börjar man förstå i Ukraina att det är helt två annorlunda saker. Ryska folket som är verkligen på något sätt våra släktingar och ja, enormt många människor i östra Ukraina i synnerhet har ganska många släktingar där och åker dit ganska ofta. Och Putins regim. Det är två annorlunda saker och jag ser nu att man börjar skilja åt det. Och det är mycket bra. Men i alla fall när det gäller Krim. Då, eftersom det inte var några bra ryskspråkliga medier, då tittade de på ryska TV och läste dem på ryska tidskrifter. Och efter Putin kom till makten, då vet vi alla vad de handlar om. Så därför, om du nästan varje dag tittar på det här propaganda, då blir du även utan vilja, kan man säga, pro Putin. Om du inte åker någonstans även inom Ukraina, då som sagt är det mycket lätt att tro på vad de sänder och skriver. Mm. Yep. Tack. Jo, varsågod. Jag vill gärna komma med några kompletterande synpunkter till det som vi redan har hört. Det är ju inte första gången tyvärr som det händer att en stormakt sätter in militära styrkor på en mindre statsområde med hänvisning till att den har blivit inbjuden eller att där finns medborgare som behöver räddas från stora faror. Den här gången så är situationen lyckligtvis sådant att alla har varit återhållsamma så här långt. Om någon avfyrar det första skottet så då kan det bli verkligt farligt, men det får man väl hoppas att det inte ska ske. Och nu är frågan hur man ska komma bort från den här situationen. Det som det gäller att få till stånd är att Ryssland ska dra sig fredligt tillbaka, dra trupperna tillbaka. Och som Henrik Lax redan påpekade,
det här går troligen inte om man inte på något sätt räddar ansiktet på Putin och Ryssland. Och där kan man sen också fråga sig att finns det några historiska förebilder för en sån här fredlig reträtt från en ockupation? Den enda som jag nu i hastigheten kommer att tänka på är kanske Israels reträtt från den ockuperade Sinaihalvön. Och där behövdes det nog amerikansk medverkan och det sattes in amerikanska fredsbevarande trupper och observatörer längs gränsen till Egypten och så vidare. Man kunde mycket väl tänka sig att även i fråga om Krim skulle där finnas observatörer eller någonting annat som skulle då göra det lättare för Putin att motivera för sig själv och för sina anhängare en reträtt. Men att troligen behövs ett större politiskt paket. Och för att skapa detta politiska paket så kan man ju fråga sig att vem ska göra det. Det har talats i media om att OSSE skulle bli engagerat i den här saken. Jag tycker att OSSE skulle kunna vara den rätta organisationen att ta itu med det. För att där är alla medlemmar. Där är Ryssland, Ukraina, där är alla EU-länder, där är USA. Och dessutom så är OSSE speciellt inriktat på att hantera frågor som gäller minoriteter och mänskliga rättigheter. Så att den vägen tycker jag att det borde vara möjligt att bygga upp ett paket. Men då gäller det också att vara säker på att det är många detaljer här som måste klaras av. Jag menar, man måste få Ryssland att vara berett att tala med den nuvarande regeringen i Kiev och så vidare. Och Janukovych måste man konstatera att han är slut. Han har inte någon politisk framtid, men att det kanske han inte har förstått själv ännu. Men att det här är nu en av de många detaljerna som måste hanteras i det här sammanhanget. Den här, och jag tror nog också att det är viktigt med inre åtgärder i Ukraina. Det är mycket bra om man har en kommission som tittar närmare på den här minoritets- och språklagstiftningen. Jag kan inte låta bli att berätta att jag själv i Kiev och höll ett föredrag i Mohyla-akademin för 10 år sedan, 2004, om minoritetspolitik. Och jag märkte nog att det var lite känsligt temat, men det finns inte samma slags harmoniska tvåspråkighet som vi har i alla fall i Finland. De postsovjetiska samhällena och Östeuropa har andra traditioner på det här området. Det ser man ju redan om man ber sig över Finska viken till Estland. Men att det borde gå att också på det här området göra framsteg. Och jag tror nog att OSSE skulle kunna hjälpa till i den här saken. Jag såg att Astrid Thors minoritetsombudsman rest till Kiev. Där är ju också ett exempel på att någon försöker göra en insats. Men det pågår säkert allt möjligt som vi inte har sett så mycket om i de offentliga medierna. Men att kanske det ändå finns vägar att komma framåt, bara det inte, någon gör någon förhastad dumhet. Mm. Ja, tack för det. Jag tror att det är just en... Det är just det, mycket sker ju som vi inte vet, och jag tror att det som liksom de uttalanden som vi ser i media, offentliga uttalanden, är ju liksom skilda också från de det som diskuteras när de här förhandlingarna sker. Vi har flera frågor här. Jag skulle bara säga om det här att när vi funderar på att vem är det som ska kunna komma med en lösning, så jag håller helt med. Alltså, vi måste hitta en trovärdig aktör som från alla håll och kanter liksom på något vis kan ses som en trovärdig partner. Och det som jag har funderat ganska mycket på här är just det att hur ska också EU kunna, hur ska EU agera i den här frågan? Hur ska EU kunna
kunna hitta en koherent syn på det hela. För att jag tycker att vi ser just nu också, det finns liksom internt i EU också på något vis olika slags synpunkter. Jag tror att till exempel engelsmännena har en ganska annan syn än vad kanske fransmännena har och så vidare. Det är också något som man borde fundera på, att hur ska vi kunna skapa, ska vi se till att EU är en koherent aktör. Det här, ni får gärna kommentera här de här inläggen innan vi går vidare till vi har flera frågor här från publiken. Till det sista, helt kort, så är det nog viktigt att vi inser att våra förväntningar på EU och vad EU är idag när det gäller utrikespolitik är två helt olika saker. Krasst sagt kan man ju till och med säga att EU inte har en utrikespolitik. Men kravet på att kunna tala med en röst i frågor av detta slaget, det bara ökar och ökar. Jag skulle säga att den här krisen är ju på sätt och vis också ett belägg för det priset vi inom EU betalar för att EU inte har en utrikespolitik. Så att inte kan jag svara på din fråga hur det där ska gå till. Men att det där, men insikten om att det här inte får bryta ut i kaos. Och insikten, och det är nog en mycket viktig insikt, som EU eller vissa stora EU-länder helt enkelt har sopat under mattan och har vägrat att inse den intressekonflikten som är inbyggd i detta, ett auktoritärt styre i Ryssland och ett liberaldemokratiskt styre inom EU. Man har vägrat att inse att det här förr eller senare leder till konfrontationer. Och det hade varit mycket mindre, de här konfrontationerna, om man hade insett detta och tagit det från början. Och hållit betydligt hårdare fast vid de gemensamma regler man har kommit överens med Ryssland. Att om det här är ett resultat av den här krisen så är det också ett framsteg för EU. Marcus. Det är lätt att fortsätta där vad Henrik slutade. Det är ju alldeles klart att EUs utrikespolitik måste fungera. Och det viktigaste är väl just nu att man talar med en mun, med en röst och försöker få en gemensam EU-syn. Sen om man nu tittar lite allmännare på EUs problematik, så har det ju faktiskt varit så att i flera av kriserna så har man reagerat ganska långsamt och man har haft lite olika synpunkter på hur kriserna ska skötas. Talet om Ukraina, men om vi tittar på kriserna till exempel i Sahelområdet, så har det varit alldeles beroende av vissa stora, speciellt då Frankrikes insatser för att de här kriserna ska kunna lösas. Alltså att EUs mekanismer är för långsamma och också saknar fortsättningsvis det som de finskspråkiga brukar säga, gemensam takt och tillar i de här olika frågorna. Och det måste man naturligtvis också söka i den här Ukraina-krisen. Och kanske det ändå finns här mera gemensamt för EU, inte minst för att de ekonomiska intressena också är mycket starkare i den här krisen än vad de till exempel har varit när det gäller de olika krishärdarna i Afrika. Stefan, jag kan låta bli att fråga dig, hur har det sett ut från ett ukrainskt perspektiv EUs agerande? Jag menar, till exempel Catherine Ashton är nu det här utrikesrepresentant, vilket jag ser en intressant situation, tycker jag, att EU har en liksom inget illa menat mot UK, men liksom där har Storbritannien har ju haft en ganska egen syn på hur EUs varför befogenheter EU ska ha, och nu kommer man att ha också folkomröstning kanske i Storbritannien om EU-medlemskap, och då har vi då en engelsk oppositionspolitiker som är liksom då utrikesrepresentant för EU, och det här är lite paradoxalt på något vis, tycker jag i alla fall. Men hur tycker du, Stefan, att EUs agerande som union har sett ut? Så jag skulle säga, om det är vad människor känner, att EU pratar mycket och gör och inte gör någonting. Tyvärr. Måste inte konstatera, utan det är det människor känner. Eftersom vi hör, särskilt från Carl Bildt, ganska många saker, och från Catherine Ashton, och från USA,
USA också. Men människor ser inte några konkreta åtgärder som är tagna. Och det är ganska synd, kan man säga. Det som människor förväntar sig för är att åtminstone något åtgärder, åtminstone de här ekonomiska åtgärder, liksom. Vi har en bra, EU faktiskt har en bra erfarenhet av när det här konton, bankkonton av människor omkring Janukovic var frysade. Strax på morgonen efter det började de här människor gå ifrån Janukovic. Så det är mycket effektiva åtgärder. Det behövs inte ta vapen i handen och gå och med krig mot Ryssland. Jag tror att det skulle vara mycket effektivt om vi, om EU skulle bara göra en revision. Några länder skulle göra en revision av de här bankkonton av människor som är nära Putin. De här människor är, jag tror, absolut adekvata och de vill ha någon framtid. Och om de skulle se en hot på sina pengar som ligger där på kontot, då skulle de bestämma vad att göra. Eftersom Putin är Putin, men det finns ganska många som är omkring honom och som har någon förbindelse, man säger, till regimen. Och så det behövs inte göra någonting särskilt, någonting speciellt. Bara att se till om stulna pengar inte ligger på konto. Ja, så det är det man verkligen förväntar ifrån EU. Vi ska återgå till de här ekonomiska sanktionerna senare, men vi tar några publikfrågor. Varsågod. Två frågor. Först blev jag väldigt glad över det du sa om det här, att det andra stora felet för åklagen var att man inte har sett till att det finns ukrainsk-rysk information, till exempel på Krim och kanske stora delar av det fria ordets makt, enormt, och kunskapens makt, enormt. Men jag tänkte fråga här nu, när situationen är den som den är, så är det här en risk att det inte, alltså när det blir folkomröstning inom mars, i mars förstod jag, på Krim, så kan man ju inte ens hinna tänka sig att det hinner få något. Det är en fråga. Den andra frågan som jag gärna skulle höra, om jag uppfattade det rätt. Jag har läst i en del internationella medier att man också från västtid har funderat över lagligheten i regimen idag i Kiev. Men om jag förstod det rätt, om jag har förstått det rätt, att det var korrekt att avsätta presidenten i och med att han inte skrev inom 24 timmar under det här avtalet. Och förstås det att parlamentet är detsamma som har valts någon gång av folket. Så att man kan alltså säga att det är en laglig interimistisk regering. Ja. Alltså dels den här folkomröstningen på Krim och dels den här lagligheten. Det är två svåra frågor. Vi tar en fråga till här först. Och sen. Jag tänkte tala om mediernas roll. Jag tänkte tala om sociala medierna. Och fundera kanske lite på Ryssland och även på Majdan. Hur de har förändrat liksom maktens syn på informationen och kampen om informationen kring Instagram, Facebook, Twitter och Kik och så vidare. Jag hade där en kollega i det där i Moskva som var med i demonstrationen, Tamara Edelman. Och hon hade inom 24 timmar. Hon och hennes dotter blev tillfångatagna i Moskva, blev förd till ett fängelse, någon polisstation. Men så rymde de. De hade en kompis som tog en bildare och så visade de 15 minuters klipp när de rymmer från fängelse. Och det där, och polisen säger hej då, far iväg. Och det där, och den hade inom 24 timmar delats 381 gånger på Facebook. Och det där, och jag satte också på min Facebook-sida. Så jag menar, det blir snabbt 10 000 och 100 000 som ser det. Och
det här sker inom några minuter, inom 24 timmar. Så hur det där, det beror på lite hur man använder, det vill säga när man i Majdan funderar på att vi ska stänga av internet. Att är det här sättet som man gör när man till slut blir så i panik som makthavare, att man stänger ner det helt enkelt. Och hur man ser Putin på den här grejen och alla de sociala medier som fruktansvärt mycket det sprids, att NTV har 95% spridning i Ryssland, men det finns andra också. Stefan, du får börja. Får jag komma med en liten inflykning, det kanske kan underlätta. Okay. Men för klarhetens skull det här med legitimiteten i att avsätta Janukovic. Så det är i varje fall på det sättet att det är helt klart enligt er konstitution att parlamentet står över presidenten. Så att, men det kan du kanske redogöra för lite vilka brott Janukovic inte ändå hade gjort, för han har då ändrat på spelreglerna sedan dess han blev vald. Och det där, därför var ju kravet att återgå till den gamla konstitutionen, att han har usurperat makt uppenbarligen på vägen, men det vet jag inte om det där har skett med parlamentets goda minne eller hur det har varit, men parlamentets legitimitet som sådan kan man säkert inte ifrågasätta, men däremot kan man säga att procedurerna var ju inte möjliga att genomföra. Kan inte ha honom att skriva under sin egen avsättning. Stefan. Så när det gäller det här omröstningen kring då alltså vad det här nya makten säger att den omröstningen inte är legitim. Det finns ingen alla de här Maxen, Konstantino eller de som är liksom med Ryssland som inte var vald av människor i Krim eller som inte var vald i Kiev, då säger man att all den här situationen i Krim är alla makter de här är olegala, så jag vet faktiskt inte på att svara på frågan om risken av omröstning. Jag hoppas att under några dagar ska den här konflikten lösa sig. Men i alla fall rent juridiskt, då är det mycket svårt. Vet ni alla att när de här saker som Ukraina sker, då finns det ganska många problem, rent juridiska problem, eftersom många procedurer kan brytas faktiskt, fast några beslut kan vara rätta. Så när det gäller omröstning i mars, ja, kanske den ska ta plats, men nya makten erkänner det inte. I alla fall. Inte än. Så om ni makten säger om det behövs en röstning, okej, men det behövs att ha en legala makt där i Krim. Som Krim inte är ett oberoende stat, det är en del av unitar Ukraina. Så det är ett problem, vi ska se hur det löses. Och när det gäller president Janukovic, det är väl också en svår fråga, eftersom det här avtalet som var bevittnat av tysk och fransk representatörer och som var mellan Janukovic och opposition, det kan även ifrågasättas själva avtalet, vilket juridisk kraft det har. Men läser den, då kan man läsa att Janukovic har en skuld att ha en måste. Han måste underskriva en lag som lämnar oss tillbaka till gamla konstitution. Lagen var stiftad nästa månad faktiskt. Men Janukovic skrev
inte det. Frågan kan också uppstå om det inte var för tidigt att avsätta honom. Kanske, jag är inte säker om det dröjde 24 timmar då. Men det är juridiska grejer faktiskt. Rent mänskligt kan man påstå att det var en rätt beslut. Efter man, jag vet inte om någon såg det här Jankovics hus och alla de här rika saker och så vidare. Till exempel, det är faktiskt fruktansvärt och utan någon smak. Dessutom. För mig vittnar det bara om att han inte är någon psykiskt frisk människa. Eftersom det är många människor som dör liksom i östra Ukraina, i hans där han föddes, som har kanske vet någon vad är genomsnittlig lön i Ukraina. Jag ska säga det är ungefär 300 euro. Så det är också kanske ett svar till varför Majdan uppstod. Så många människor där i östra Ukraina har även 200 euro. Och med det ser vi liksom en guldbröd hos Janukovic, eller det här prokurator, hans bra vän eller andra vänner. Så efter vi såg, och det finns många dokumenter, vi skapade en sida via internet som heter Janukovics Leaks. Och där finns nästan alla dokument som var funnit, som man funnit där i Janukovics hus. Och där ser man liksom 55 miljoner på, vet inte, på någon renovering av något rum. Eller ser man liksom dokumenterade alla de här stulna pengar från skatt. Det måste vara, man förstår att det är skattepengar. Det är pengar som jag betalar till budget. Jag betalar ganska mycket från min lön. Så rent juridiskt kan det vara många frågor. Kan det vara många frågor faktiskt till varje beslutet. Till nästan varje lag efter vi gjorde det. Men nu blev det lite långsammare och så allting går tillbaka till det här rättssystem, så lite mindre emotioner och lite mer rationella beslut. Så ja, på det sättet. Jag måste be om ursäkt, men jag inte förstod din fråga. Sociala medier. Ja, men jag tänkte om det är sociala mediernas roll liksom i Euromaidan. Till exempel hur informationen spreder sig delvis liksom Ryssland idag, hur man kan som makthavare, hur många man som makthavare måste liksom se på det här i framtiden. När en revolution kan komma via Facebook ganska snabbt. Ja, faktiskt det var en avgörande roll av Facebook och Twitter. Eftersom det börjades, allting börjades, de här studenterna, de bara kommunicerade via Facebook. Så att säga, let's go in. Okay. Och sen skapades det många sidor liksom i Euromaidan sås, där man skrev om behov, vad behöver man på Majdan, så man skickade eller tog med några saker, liksom planning eller vad som helst, vad som behövdes då. Så ja, det var en mycket stor roll av sociala medier, och det är fortfarande så. Vi stängdes internet av med någon situation. Det var hot om att stängas av internet, men det skedde inte. Det var faktiskt, men det var en hot att göra det här emergency state. Liksom när några bas mänskliga rättigheter kan begränsas liksom. Det finns sådana situationer, liksom krig eller kanske terrorism, där det kan vara ett område där man inte får gå ut ifrån huset liksom.
Så det ville de gamla makten göra med Majdan liksom, i Kiev, att begränsa de här rättigheterna. I det fallet då var det ett hot att stänga av internet. Men den, tack vare Gud, den inte förverkligades. För att vi tar några publikfrågor så helt kort, Markus Rantala hade bett ordet. Ja, mycket kort bara om de här sociala medierna, så att vi har ju sett till exempel hela den arabiska våren så fick ju sin start och sin genomslagskraft också från de här sociala medierna, att nu är det ju någonting som makthavare eller politiker överlag får räkna med i dagens läge, för den där kommunikationen blir så väldigt, väldigt snabbt där, att nu har det ju visat sig nu under de gångna månaderna och veckorna och åren vara ett mycket viktigt redskap när det gäller de här demokratiseringsprocesserna eller överlag när det gäller de här politiska processerna, och den kommer säkert att växa allt mera, och samtidigt också försöken att begränsa det på sätt eller annat, och också sånt som man tar i beaktande sen i mer eller mindre totalitära stater, hur man kan begränsa det i en krissituation. Ja. Men slagkraft hade ju min sam fått. Jag skulle göra en liten projektion på Ryssland här. När vi då undrar hur den här krisen ska påverka opinionerna i Ryssland. Det är helt avgörande, är de här sociala medierna. Det är nog en gammal uppgift, kanske ett par år gammal, men då talar man ändå om 50 miljoner uppkopplade ryssar på internet. Och det är klart att det här är något som säkert oroar makthavarna, men jag vet inte vad de har för faktiska möjligheter egentligen att stänga av det hela utan att det också slår bakut. Är du säker på att det är positivt att bruka i med de sociala medierna i Ryssland? Nej, men stämningarna inom Ryssland kommer garanterat att påverka, så det är just det här med systrar och bröder. Så. Ja. Det här sa vi herren i orange. Nej, alltså de sociala medierna, det är det fria forumet, debattforumet i Ryssland. Och det är klart att där finns alla uppfattningar. Mm. Jo, varsågod. Jag fråga lite om Ukraina och NATO. Om jag minns fel så vill Ukraina gå med i NATO 2008. Mm. Men det är Tyskland och Frankrike som är. Mm. Nej. Det är väl knappast någon tvivel om att Ryssland Vi tar en fråga till, varsågod. Jag skulle komma till det här problemet med att bara bli en röst. Kommer jag ihåg att vi sysslar mycket med den där frågan med Jan Magnus Jansson när han var chefredaktör för Norrstadsbladet. Och det där, redan på den tiden så frågade jag i de artiklar jag skrev, om inte det där neutraliteten är egentligen det naturligtvis minst ambitiösa men kanske mest möjliga rösten som man skulle kunna göra gemensam. Och det skulle betyda att det där EU skulle gå in för att försvara rättsstatens principer, alltså på samma sätt som kommunernas tvistemål avgörs i domstol här i Finland, så skulle tvisterna mellan länderna
i världen obligatoriskt måste avgöras med skiljedomsförfarande. Och om det här skulle kunna accepteras som den röst EU representerar, så tror jag att det skulle kunna vara ett bidrag till att bygga upp freden i Europa. Det var den ena frågan som jag skulle gärna höra hur man reagerar på. Och den andra frågan är den här med folkomröstningen. Det är ganska väsentligt att veta om det är en plebiscitär folkomröstning eller en referendumomröstning. Och skillnaden är den att i den plebiscitära folkomröstningen så frågar regeringen via parlamentet om folket vill si eller så. Men frågeställaren, regeringen, förbinder sig inte till någonting. Och den som svarar på den här folkomröstningen, han tar inga ansvar. Så därför är ju en sån här folkomröstning, den väger ju mycket, mycket lätt. Det är en opinionsmätning som regeringen kan följa om de vill eller inte följa om de vill. I Sverige så frågar man folk om man ska övergå från vänster till höger trafik, och folk säger nej, vi ska hålla vänster trafiken, och regeringen beslutar att vi ska gå till höger trafik. Men inte det är någon mening med sådana folkomröstningar. Medan en referendum folkomröstning är ju en mycket allvarligare sak. Det är regeringen som ger en proposition till riksdagen, till parlamentet, och parlamentet beslutar och stiftar en lag. Och sen tar folk ställning till den här lagen, godkänner de den eller förkastar de den. Om de godkänner den, så alla som har godkänt den tar direkt ansvar för följderna av lagen, vad för följder den får. Och då har ju ansvaret liksom knutits till den enskilda individen. Och det är ju ett mycket starkare ansvar än om den ligger med hos politikerna som skiftar var fjärde år. Tack så mycket. Tack. Det kom stora frågor. Henrik, ja, först kanske en kommentar till det där. Fast du ställde frågan om NATO. Men jag vill bara, nu kom med den repliken, att det kan vi väl ta för givet att idag är dörren stängd överhuvudtaget i en situation av detta spänningsläge tar NATO garanterat inte in en enda ny medlem. Det kan vara bra att komma ihåg. Men det där... Efter ett stort krig här, så om det kommer fram. Jo, det är ganska spekulativt. Det är spekulativt att argumentera kring det här. Ja. Men det där, det, alltså, åtminstone så vågar NATO inte göra någonting som skulle skärpa spänningsläget. Och att ta in nya medlemmar skärpa spänningsläget. Jo, men det är ju frågan om när man lämnar in sin ansökan. Så den dörren är nog nu stängd för ögonblicket. Ja. Men om vi tar det här. Jo, alltså jag har bara konstaterat att det är frågan om reell intressekonflikt mellan de här båda, och det har EU vägrat att inse. Och NATO är en del av det. Jo, NATO är en del av det. Jo. Det går lättare ifall vi försöker hålla. Men det tror jag vi är överens om här, att det på det sättet, om jag förstod frågan rätt, så var det ju det att var står Ukraina idag i förhållande till ja. Men det ska inte jag fråga, jag svara på. Men en kommentar bara till Torsten Almqvist. Det har lite svårt nu att gestalta för mig hur den här skiljedomarrollen skulle utformas. Och som jag upplever det, så när vi talar nu om den här krisen, så är frågan i mycket hög utsträckning vilka gemensamma regler är vi och Ryssland beredda att överhuvudtaget erkänna och respektera. Och det är en politisk fråga som man inte kan få någon skiljemän att ta i. Och jag skulle säga att i grunden, en av de stora frågorna här är egentligen vilken är Rysslands plats i den europeiska säkerhetsstrukturen. För att Putin har klart stigit ut ur den. Den som Ryssland har skrivit under och ratificerat.
Markus. Jag får bara säga om det här NATO-Ukraina-samarbetet. Jag var förra veckan och tura ministern på NATO-ISAF-möte i Bryssel. Det var väl på onsdag eller torsdag förra veckan, alltså om Afghanistan-operationen. Och då hade, vi var ju naturligtvis inte inbjudna eftersom vi inte är medlemmar, men då hade NATO flera möten angående situationen i Ukraina, både kvällen före och dagen efter. Och jag tror nog att här finns ett väldigt stort intresse från NATOs sida, inte minst också för de löften som man kom med i tiderna från en del länder om att säkra Ukrainas position om man ger upp kärnvapnena exempelvis. Så att här finns kanske en ganska stor NATO-dimension, men samtidigt har man varit väldigt tydlig med att också konstatera att det här är en politisk process som måste nu få en lösning, och här är då sen då nationalstaterna och EU i en nyckelroll. Sen tror jag ju att det här säkert kommer att föda en bredare NATO-diskussion, inte bara i Ukraina utan säkert i många, många andra länder också, inom NATO internt vart man vill gå, men den diskussionen tror jag inte är kanske värd att föra just nu, men sen när den här krisen förhoppningsvis har lagt sig. Stefan, varsågod. Det finns ingen en tanke liksom med NATO. Jag skulle säga det är 50-50 med vad som människor tycker om det. Det var alltid så här. Ganska många människor har också intryck av NATO som en fiend, liksom en sovjetisk mentalitet eller så att säga. Så jag tror att om vi hade omröstning nu om Ukraina skulle ingå i NATO, då tror jag att de flesta ska säga att nej, och det måste jag konstatera. Faktiskt har vi ingen bra informationspolitik som gäller NATO. Många människor tänker i de här gränser av sovjetisk uppfattning av NATO, liksom ganska många, och därför har de liksom det här fientlig ställning till NATO. Jag förstår när du säger liksom att vi kan förstå Rysslands logik på samma sätt som USA:s logik liksom i Irak eller i alla. Ja, också det är det som Putin sa faktiskt idag på presskonferens. Och jag som svensk som studerade lite grann internationella relationer, jag förstår att länder inte är människor. Och det finns i internationella relationer inte bara självintresse som varje land försvarar. Och jag tror det är det som verkligen är, och där verkligheten. Och därför ser vi att EU eller USA inte skyndar sig att ta några åtgärder emot Ryssland, eftersom de alla förstår att kanske vi ska arbeta mer med Ryssland. Vi behöver liksom behålla bra relationer. Jag tror att alla vet vad Putins regimen är i väst. Jag tror även många var i Ryssland, och var inte bara i Moskva eller Sankt Petersburg utan någonstans annan plats. Och man kan se hur folket bor där. Och så jag tror att västen har förstår mycket bra vad Putins regimen är, men fortsätter att samarbeta med den. Så därför tror jag att det finns något, varje land har sitt intresse och försvarar det. Och när jag tittade igår på det här säkerhetsrådet, och jag tittade hur det här FNs ambassadör talat, Churkin, då skulle jag säga att det behövs även lära sig hur att
försvara sin position. Ja, det var absolut, det var ganska han hade ingen stöd faktiskt. Men även när man inte är rätt där i intrat, då försvarar han fortfarande. Så här kommer liksom ett när de här intresser, när alla länder vill försvara sina egna intresser. Och därför jag hoppas egentligen att Ukraina ska vara, att västen ska förstå ett vikt av Ukraina för västvärlden. Och att västen bara skulle vinna om Ukraina ska utvecklas på bra sätt. Det hoppas jag. Men å andra sidan förstår jag att alla västländer har vissa relationer med Ryssland, har handel med Ryssland, och om man bråkar med Ryssland då förlorar man någonting också. Därför liksom kan jag förstå varför alla åtgärder som kan ha varit tagna även strax efter rysk ingrepp i Ukraina inte var tagna. Jag hoppas allting kommer att vara bra. Ja, jag tror, ja, tack. Det var ett väldigt diplomatiskt svar. Jag tror att bara måste inflika här att jag tror att liksom på något vis det som ju som du sa det här med att liksom vi kan förstå Rysslands logik eller vi kan förstå USA:s logik liksom rent liksom maktpolitiskt, är just det starkaste argumentet för liksom folkrätten egentligen. Det är ju därför som vi, det är också ur det perspektivet som det som sker tycker jag är oroväckande, det vill säga att man struntar i folkrätten i det här, för att folkrätten är ju ett slags garanti, borde vara ett slags garanti för att ha någon slags fungerande världsordning där inte alla bara äter upp alla andra. Och speciellt också för ett litet land så tror jag att det här är en ganska viktig poäng. Vi hade Ida, varsågod. Jag har en fråga. Jag har ett jättebra seminarium på diskussionsförfaren. Jag tänkte lite gå bort från Ukraina, förlåt, och gå in på Finland. Jag skulle jättegärna höra, vi kom in på NATO här. Just, jag ser till den här Markus och Henrik syn på dels hur det här kommer att påverka NATO-diskussionen i Finland. Vi har länge haft en så kallad tankeförbud på NATO i Finland. Vi diskuterar inte och vi håller alla dörrar öppna. Sen funderar jag på att hur är det med de här dörrarna och hur öppna är de? Att hur mycket börjar det ha vi och kan vi gå med i NATO mera? Hur påverkar Ukraina-krisen det här? Så jag skulle höra lite era synpunkter på det. Bra. Ja, det var mitt. Ska jag faktiskt jag också. Det här, Ted, varsågod. Ted, jag har två frågor. Min gissning stod ganska klart det att vad hade Janukovic för tankar i fjol om att skriva under det här associationsavtalet. Och sen missförstod vi också det att hur den åtgärden vågar Putin ta gällande Ukraina. Och min första fråga är det att vet vi på riktigt nu att vad är ryska intressen i det fallet? Eller är det ännu en fråga? Andra frågan gäller det att med tanke på ekonomiska sanktioner som hänvisades lite tidigare, så USA har ju kommit med förslag om att man ska picka ut Ryssland ur G8 och eventuellt visumsförbud. Men sen igen i EU så har Tyskland motsatt sig det här med att kicka ut Ryssland från G8. Och i Finland till exempel, Kauppalehti idag så skrev att ifall det skulle bli visumsförbud så skulle man mena att Finlands turism skulle missa ungefär hälften av det som vi har nu. Så borde man för att hjälpa Ukraina ha ett eget EU-perspektiv på saken, eller borde vi egentligen ha ett transatlantiskt partnerskap? Borde vi koppla ihop USA så EU som kan lyssna det? Varsågod med blå skjorta. Ja, alltså, jag har sådana här frågor när det gäller när det talas mycket om mobilisering och att Ukraina har mobiliserat sina armén.
Så Markus, jag har frågat till dig att vad Försvarsmakten någon prognos och hur länge det tar att Finland mobilisera sig vad som behövs? Ja, vi har prognos. Nej, gör det. Varsågod. Ja. Varsågod, gör det. Ja, min fråga var ganska långt det var liksom tredjande ställe. Det här var det östliga grannparkanskapsprogram som Janukovic sunkar ner det här på hösten. Har vi varit för svaga inom EU med det och liksom i det gjort att vi kanske inte sen vågar eller att Ryssland vågar ta det ganska drastiska åtgärder? Jag menar, både Ukraina och Georgien har funnits med i den här förhandlingen väldigt länge. Georgien har också funnits med i NATO-förhandlingar väldigt länge. De har procentuellt mest stridande trupper i Afghanistan, som är tanke på att de har väldigt liten armé. Har vi liksom inte gett dem tillräckligt med att då när Janukovic fick pengar av Ryssland för att slopa förhandlingarna med EU, borde vi ha mer pengar från EU för att säga att vi satsar på vårt bästa grannskap-partnerskap? Eller är det som du säger att det är bara Carl Bildt som är i Georgien och Ukraina och har hög röst? Finns det ännu flera frågor vi har? Ja, varsågod. Jag måste gå nu för en bilvänta. Jag ska fråga Henrik, hur är det med Krims autonomi? Det har viskats någonstans att Polans paket möjligen kunde erbjudas. Är det en helt omöjlig tanke? No, alltså, den åländska lösningen, det är en internationell lösning. Och ja. Varför inte föra fram den som en möjlighet? Och det där och det gör man i olika sammanhang. Hittills kanske inte med så stor framgång. Bra. Så det är ännu någon som... Ja, varsågod. Jag tänkte fråga, här används på Krim är en armé utan någon nationalitetsbeteckningar. Är det någonting som är emot de internationella reglerna? Ja, det är ju det här. Bra, ska vi börja från den änden? Okej, om vi börjar med den sista frågan så ska jag be Klaus Störnud svara på det. Spetsnäst. Ja, alltså det är mot folkrätten, mot krigslagarna, det är det nog. Så det är det där, jag går från den sista frågan bakåt. Mera har vi varit för svaga, har vi ställt upp för lite för Ukraina. Kanske det är bra att säga det här ändå liksom att det där, den här partnerskapspolitiken för Östeuropa. Så det är ju någonting som egentligen EU har utvecklat för att komma grannar till mötes som vill ha regler som de kan spela med för att integrera sig i EU eller åtminstone ekonomiskt integrera sig. Och de här reglerna de bygger på de värderingarna som vi hyllar. Och det har varit från första början ett villkor för att man ska kunna ansluta sig, skriva på ett associeringsavtal. Så ska man uppfylla en hel del krav och visa att man det där har inlett en reformperiod och så vidare. Det gäller. Medan Putins bud, det har då varit ett bud, ett påtryckningsbud för att tvinga in Ukraina i det där i den ryska maktsfären. Och det där det hade varit helt fel att köpslå kring det här. Tyvärr så måste man säga att EU på en punkt egentligen lite har köpslagit. Och låt så att säga ett geopolitiskt intresse, det är ett implicit erkännande av att det här är faktiskt nu frågan om en dragkamp, ett val till oss i väst eller till Ryssland i öst. Och börja ge avkall på vissa av de här kraven. Och det här tror jag att var ett stort misstag från EUs sida. Så att kanske inte termen för svag eller gäller, men det här är kanske ett svar på din fråga. Så var det till Markus. Men sen det där, ja, var ligger de ryska intressena nu? Det var visst du som. Det är klart att Putins strävan är fortsättningsvis att knyta Ukraina närmare
till sig och ha ett ekonomiskt och politiskt inflytande. Men vilka konklusioner han drar av den här situationen, det är för tidigt att säga. Och det är väl egentligen det som ska bli föremål för en större internationell uppgörelse. Och sen det här G8, det är svårt för mig att säga. Det vet vi nog att när Putin har kört igång för att bygga upp då bilden av Ryssland som en stormakt som ska tas på allvar, så då är det i synnerhet för hemmapubliken viktigt att de får se honom i TV som en av G8. Det här har haft den betydelsen åtminstone för propagandan där hemma. Jag vet inte vad det nu har i det här sammanhanget. Däremot så skulle jag säga att jag var själv rapportör när det gällde den stora reformen av visumlagstiftningen i EU när jag var i Europaparlamentet. Det tycker jag verkligen är nonsens att gå ut med den här frågan. Vi vet inte ens om Putins ledning verkligen är intresserad av den här. Vi använder den som ett instrument, men att det vet vi nog däremot att folk i Ukraina skulle vilja ha den här visumfriheten. Och de skulle nog också behöva det. Men det där, så att det är nog, jag tycker det hade varit bättre att jag överhuvudtaget inte alls nämna den där visumfrågan. Det är så blaskigt för att säga det för hemlandsspråket. Ja, NATO i Finland, dörren öppen. Alltså min slutledning är nog den att inte kommer NATO i det här läget att ta nya medlemmar. Och det gäller oss också. Och det där, så om inte förr, så nu borde vi ju inse att den här så kallade optionen, att det har varit en illusion. Ja, om jag fortsätter här med den här NATO-debatten, så som jag sa här tidigare, så tror jag det är viktigt att vi för det. Men vi ska samtidigt komma ihåg att vi borde föra det utgående från våra egna premisser och inte nu på grund av den här krisen eller krisen där, utan analysera det mycket, mycket noggrant. Sen är det viktigt för Finland att vi fortsättningsvis är en viktig part för NATO-samarbete. Och nu beroende på hur det också går i Afghanistan efter årsskiftet, om det blir en uppföljning av ISAF-operationen, så kommer vi att vara med också på ett hörn där. Och det är naturligtvis ett sätt också att fortsätta det här väldigt intensiva samarbetet med NATO. Men jag skulle kanske inte säga att dörren är stängd från NATOs sida, men vi måste själva föra den här säkerhetspolitiska diskussionen utgående från våra egna behov och våra egna krav och inte nu utgående från den här situationen i Ukraina. Själv har jag min åsikt klar, men den här regeringen har mycket tydligt också i sitt regeringsprogram skrivit in att vi inte eftersträvar ett NATO-medlemskap och inte säga hur den här debatten i alla fall på ett bredare politiskt plan skulle ha ändrat de utgångspunkterna. Sen får vi ju hoppas att det inför riksdagsvalet 2015 blir en ordentlig försvars- och säkerhetspolitisk debatt. NATO är ett alternativ, men vi måste också, eller NATO är en bra diskussionsöppning, men vi måste också komma ihåg att försvaret har haft stora nedskärningar både när det gäller organisationen och när det gäller ekonomin. Och vi vet att vi kommer att behöva mera tilläggsresurser till försvarsbudgeten om vi ska upprätthålla samma försvarsstandard. Och det här linjevalet så måste vi göra under nästa regering. Vart går vi? Sen är inte NATO-medlemskapet heller gratis. Det är inte så att man kan lägga ner det nationella försvaret om man blir medlemmar av NATO och inte spara det heller långsiktigt så mycket, mycket pengar heller. Men det är klart att det ger en lite annan sfär och en liten annan möjlighet att agera och bli part av det samarbetet. Det blir spännande att se vilka diskussioner som nu förs i Sverige. Jag har följt med nu diskussionen om Gotlands bestyckning som nu då har fått ny fart, och nu tycks det vara så att också svenskarna för dit en del material. Men den säkerhetspolitiska debatten i Sverige skulle jag i alla fall följa med väldigt noga nu inför deras riksdagsval också, och när det är på kommande. Och sen de här sanktionerna som Ted var inne på, så det är klart att man ska överväga allt, men man ska nog vara ganska
säker på vad man gör om man går in för ekonomiska sanktioner, för det har nog en väldigt stor betydelse, inte bara mellan de här länderna som det berör, eller EU och Ryssland, utan också globalt sett och internationellt sett ekonomiskt. Och också för Finland skulle det ha stora konsekvenser när det gäller till exempel turismen, eller det att största delen av vår gas, också en del olja, kommer från Ryssland, och det påverkar naturligtvis också Tysklands inställning till det hela. Så går man in för dem, så ska det nog vara väl övervägda, och jag tror inte att läget är just nu ännu för den delen. Sen den här med Jan frågan om beredskapen, så inte har vi någon behov av att titta över vår beredskapssituation i Finland. Den är utmärkt som den alltid ska vara i ett land som sköter sitt försvar. Och naturligtvis har vi tagit i beaktande alla eventualiteter, oberoende om den här krisen eller andra kriser i våra närområden. Men det är klart att Försvarsmakten följer med situationen väldigt, väldigt noggrant tillsammans med statsledningen. Men några nya snabba moves eller förflyttningar behöver vi nog inte själva göra. Jag tror att det var ungefär de frågor som jag uppfattade eller som inte hade fått svar. Tack. Varsågod. Stefan. Så om jag förstår rätt, Fälts fråga, då var det om EU och USA skulle koordinera sig liksom gällande Ukraina. Alltså jag tror de skulle koordinera sig, men jag tror inte de ska göra det. Som de är på något sätt som konkurrenter. Jag skulle vilja se att åtminstone någon av dem, EU eller USA, skulle ta några riktiga åtgärder som kan influera all den här situationen. Sen, vi har en fråga om partnerskap. Partnerskapet program. Om man känner det, alltså på politisk nivå, ja, absolut, men bara på politisk nivå. När det gäller visum, absolut, många människor vill inte söka visum innan man åker till EU. Men igen kan man förstå varför kan EU inte avskaffa visum redan nu. Jag tror att det finns inte fara, utan man är lite rädd att och även i Ukraina, de makten i Ukraina är lite rädd att det kommer att vara en stor migration till ett bra jobb. Så Ukraina också behöver också nu det här människor för att utvecklas. Så jag tror att det här frågan om visum, det här problemet, visum kommer att avskaffas lite senare. Och jag tror även att EU kommer att vara först, inte Ukraina som ska be, utan EU skulle föreslå om när Ukraina kommer att vara lite ekonomiskt bättre utvecklad. Så jag hoppas egentligen, jag är en optimist i långsiktigt perspektiv, kan man säga. Jag tror att verkligen det här problemet ska lösas. Jag vet inte på vilket sätt. Men det finns en ganska enkel eftersträvande av ukrainska folk. Vi vill ha en rätt att avgöra själv vart att gå. Ukrainska folket är mycket anknuten till ryska folken, måste man också erkänna, men inte till Putins regim.
det också måste man... Jag ska upprepa att jag är mycket glad att nu börjar man att skilja, att åtskilja de här två grejer, Putins regim och ryska folket, som i sin majoriteten inte är redo att gå med krig med bröder, som de alltid kallar oss för. Ja, tack. Tack så mycket. Det här var...